Det är nog få som missat Hotell Romantik, SVT:s dejtingprogram där 28 singlar i pensionsålder hoppas finna kärleken i schweiziska alperna. Nu när 3 avsnitt sänds berättar Maria Sossuk, 66, att hon blir igenkänd från programmet och att det bara varit positiva kommentarer. Det har varit väldigt positivt, speciellt när jag var med ganska mycket i senaste avsnittet. Jag jobbar som lärare, jag har en ambulerande tjänst i kommunen, och det är många som frågar, säger hon. Hon tycker också att sättet hon framställs i programmet stämmer bra överens med verkligheten, att hon skrattar mycket och pratar högt, vilket också syns i programmet. Jag kan tänka mig att jag är ganska nöjd, jag vill inte kritisera mig själv, jag gör jag så gott jag kan. I det senaste avsnittet blev Maria och Göran det utvalda paret och fick åka och tillbringa en natt borta från hotellet efter att de genomfört en utmaning under dagen. I programmet fick man se dem båda föra djupa samtal och sedan dela en dans tillsammans. Men att ha en romantisk dejt på tu man hand, när kamerorna rullar och produktionen tittar på, var inget som störde Maria. Jag känner mig väldigt bekväm med teamet, den personen som håller på med oss är väldigt neutral. Vi pratade och brydde oss inte om att teamet fanns där, det kändes väldigt naturligt för min del, det var väldigt trevligt och romantiskt, säger hon. Men exakt hur det gick till bakom kulisserna är hemligt, åtminstone tills vidare. Jag vet inte om jag får säga det, vi får inte berätta hur det går till när det är avsnitt kvar.